Vad ska jag säga? Vi pluggade ju under förskolor och vi måste ha lite mer energi och äta god mat och sova och ha så här bli kraftig för att kunna jobba så här, för vi jobbar med under förskolor. Jag vet inte om det är samma. Du kan gå. Thank you.
har these two register. Kan du lägga en sprut till mig, snälla? Oj, det är mycket. Russia, vad händer? Det är mycket, tack. Vi kan nog gå till dörren och gå fri chop. Vi kan nog gå till dörren och gå fri chop. När min moni killar mig. Vad är det? Kanske jag griper av. Och sen. Ja, jag vet inte. Jag tror upp. De sitter upp. Ner. So guys, these are the things I am picking. I'm just doing some kind of combo. What you know as combo. I'm just doing some kind of combination. Combining all the food. See how much this side. Okay, now good to go. Oi. Rush. بس لما إذا بدك تروحي لازم تتعلقي الطاولة هيك شو شوي فعم دبي في لابو صار عندي ما حب تطلعي So guys, these are the food we are eating. You can just have a look at the food. How is the food? The food is fine. So now you have to video me. I have to. I should video you. Okay, this is Amono. Turn it. I have to turn it. I have to stand and talk. Okay. So Amono, she is a two fashion. Yeah. Two fashion. So you for listening. Jag har en fantastisk dag här. Idag har jag blivit ens bäst med Paula. Nu ska jag berätta. My friend is so happy she got her citizenship today, so that is what she's trying to say. So so happy for her. Vänta. Oh yeah, Allah. Najah and Shalom. Najah also, look at the way they are enjoying. They are eating the asper and the malt. Bafo! How do you eat the, what is it then? Instagram. Do you eat the summer? Bara köpa en paket som glass samma och sedan lägga in på bara
كان يا لغة إيه اللي صنعها تعمل على الناس عن لغة أنا Okay.
ser det bubbla när hon äter. Det är därför maten ska vara varm. Jag kan inte äta sås. Om det är varmt, nu är jag klar. Hennes pengar. Vad ska jag säga? Vi pluggar till undersköterskor och vi måste ha lite mer energi och äta god mat och sova. Och har så här, bli kraftig för att kunna jobba så här, för vi jobbar med under. Okay. Like she said, that we have to eat to have energy, you know, as a student, because to have this energy in us. As a nursing student, we need to have the energy to work with patients, okay? So that's what she's trying to pass across. But we can see. And see my hobby. طب أمانة قالت كده امبارح، قالت إيفا موجودة اليوم؟ إيه شنو أنا أتصل عليكي حضرتك؟ حب زيادة؟ Vad sa du? Frisar du inte? Nej, det är varm. Mhm. Si, Abej. Ja, Abej. So guys, we are done and we are going back to the school now. So the other people, they are in the red, the other car, so we are going right now. So bye.